Vårt syfte med denna dokumentär är att få kvinnor att träda fram ur skammens skugga. Den skam som media, politiker, diverse vänsterorganisationer och fega människor hjälpt till att skapa. För deras nazipsykos tillsammans med fegheten att inte våga konfrontera invandrares kultur, religion och värderingar har resulterat i att man istället dagligen offrar svenska kvinnor och barn på det mångkulturella altaret. Rädslan för att bli stämplad som rasist väger tydligen tyngre än ett samhälle där kvinnor och barn kan leva i frihet. Vi har noll respekt för den här typen av människor och enligt oss är de alla medskyldiga till varenda våldtäkt och våldshandling som begås mot kvinnor och barn i antirasismens namn. De gör sig alla feta på lidandet i form av karriär och bekräftelse. När de släcker lampan inför kvällens skönhetssömn så sitter kvinnor, barn och familjer helt förkrossade utan någon lampa att släcka och utan någon sömn. Ni ska nu få träffa en kvinna som kommer berätta för er hur det känns att bli brutalt gruppvåldtagen. En kvinna som för första gången bryter tystnaden. En tystnad som hon har tvingats till. Vår första modiga kvinna att träda fram ur skammens skugga. Megafonerna. Jag cyklade från skolan för att jag hade stannat kvar lite längre på skolan för det var stökigt hemma. Min pappa drack och valde att ta ett annat håll för jag skulle hem till min mormor istället för att köra hem. Kom cyklandes här. Och jag kan inte säga att jag såg att han gick någon in i skogen. Jag var nog inte uppmärksam på det för jag var helt inne i mina egna tankar. Men de måste nästan ha varit här inne någonstans. Och väntat på dig? Ja. Och så kommer jag, kan ha varit ungefär här. Så står en kille framför mig mitt i vägen. Han kommer från det hållet och går ut i vägen. Ganska lång. Han säger ingenting just då, men han var inte svensk. Och sen så stannar jag till och försöker cykla. Han går över på den sidan och då går jag cyklar åt det hållet. Och då går han mot mig åt det hållet. Så jag inser att han är här för att stanna mig. Och då stannar jag och vänder cykeln. Och då är det två killar som kommer ut bakom mig. Som jag ser. En av de som kommer bakifrån, en ganska kort kille med svarta kläder. Han frågar var jag är på väg. Jag säger ingenting först. Och sen så säger han, vill du ha kul? Och då säger jag har inte tid för jag ska hem till min pappa, säger jag. Vilken ålder var de? De var, kan jag gissa, 1920, 20 någonting. Känns det jobbigt i kroppen? Ja, det känns jättejobbigt. Jag är alldeles kall. Du säger bara till när vi ska pausas. Ja. Och då går de mot mig. Och de skrattar. Var det på kvällen? Eller? Nej, det är på eftermiddagen. 4:30 kanske. Vi kan pausa lite nu. Okay. Då säger han igen att då säger jag igen att jag har inte tid för jag ska hem till min pappa och vänta på mig. Och då säger han att han får vänta för vi ska ha roligt här. Och då tar de mig, de tre. Och där är en kille längre fram där som jag ser bara. De tre tar mig med in i skogen. Det är bort. På det hållet. Ja. Så bär de dig eller lyfter upp? Nej, jag känner emot och de håller om, den ena håller sin hand om munnen. Och jag kan fortfarande känna den lukten. Sen så bär de in mig, jag kämpar emot men det är inte någon idé, de är 3 stycken. Jag kommer in i skogen, jag stod till jag på vägen ut så det var längre in. Och de sa att om jag skriker så ska de döda mig. Och
det trodde jag på. Jag såg hatet i blicken var fruktansvärt. Det kändes verkligen att de uppriktigt hatade mig. Och så slänger de ner mig inne bland träden här. Och Var någonstans? Här inne i här någonstans. Jag hamnar i alla fall här inne någonstans. Den ena, han som har ställt sig i vägen först, han tar och håller om mitt huvud och håller om min mun när jag ligger ner. Och han, den här killen i svart jacka, han börjar knäppa upp sina byxor. Och jag lyckas sparka honom så att det gör ont någonstans. Och då slår han till mig i magen. Med knytnäven slår han till mig i magen. Och sen så trycker han upp mina ben. Och han trycker upp mina ben och böjer sig över mig. Och så säger han: om du skriker, jag dödar dig. Uttryckligen säger han så. Om du skriker, jag dödar dig. Och sen pratar de sinsemellan och jag förstår inte vad de säger. Och så skrattar de. Sånt här riktigt elakt skratt. Som är hemskt. Och sen trycker han ner mig och de andra hjälper till att hålla benen och huvudet. Jag ligger med huvudet mellan knäna på den ene. Och sen så sätter han igång. Det ser jobbigt. Du säger bara till så passar det stressar inte. Tar det din takt? Nej. Det pausar lite nu. Okej. Och det tränger han in i mig och gör så fruktansvärt ont. Så att jag har hand över munnen och jag blundar. Och då säger han till mig att jag ska titta på honom hela tiden för att han vill säga att jag har ont. Han sa att jag hade blå ögon och tjejer med blå ögon förtjänar att ha ont. Och jag skulle titta på honom hela tiden. Han tittade in i mina ögon hela tiden. Och han låg över mig. Vill du passa eller vill du... Nej, det går bra. Andas lite bara. Även om jag inte väljer att se det så var det så jag blev av med min oskuld. Och den blicken jag hade, han hade liksom, när han tittade på mig, det var hemskt. Det var bara hat alltihopa. Det kändes verkligen riktigt som att han uppriktigt hatade mig. Och sen höll han på ett tag, jag vet inte hur länge. Jag försökte liksom glömma att jag var där. Och jag var livrädd. Jag var helt övertygad om att de skulle döda mig om jag försökte ta mig därifrån. Det gick inte. De var 3 och stora. Jag var väldigt liten. Och sen när han är klar så böjer han sig fram och slickar mig i ansiktet. Och så säger han att han hoppas att det gjorde jätteont. Och det gjorde det. Och sen byter han plats. Sen sätter han sig vid mitt huvud. Och han har inte tagit upp gylfen, han har inte tagit på sig byxorna. Och då är det den andra killen som var med honom bakifrån liksom, som kom bakifrån ute på vägen. Och det är hans tur och han säger någonting till mig, säger någonting och jag förstår inte vad han säger. Han tittar på mig och de skrattar. Och sen så
så säger han, så då är han tagit av sig byxorna, dragit ner byxorna i alla fall. Och sen sätter han igång. Och det gör så fruktansvärt ont. Den smärtan. Vad gör han andra under tiden? Den andra sitter och håller mig någonstans. Han som har varit på mig först. Han är kortare killen. Han sitter med knäna om mitt huvud och han vill att jag tittar in i hans ögon hela tiden. Han tittar ner i mitt ansikte hela tiden samtidigt som han runkar precis vid mitt huvud. Och han är gärna nere liksom mellanåt, tittar in i mig och är verkligen säker på att jag ska se in i hans ögon. Han är helt... Man nämner någon kommentar igen om att jag har blå ögon och jag ska lida och ont. Någonting sånt. Jag kan inte ordagrant komma ihåg exakt vad det var nu. Och sen... Jag har ingen aning om hur länge han höll på heller. Den här är lite längre utav dem. Ingen aning hur länge han höll på. Jag har liksom ingen tidsuppfattning överhuvudtaget. Det var liksom bara att försöka... Jag var övertygad om att jag skulle dö. Och jag är helt övertygad om att han hade dödat mig om jag hade... När han är klar sen. Den andra killen, han flyttar sig från ansiktet. Den där första, den värsta. Han var den värsta utav dem. Och de släpper mig inte helt, men de är nära precis in till mig. Och då vänder jag mig om. Försöker vända mig så jag hamnar med ena knät i marken istället. Och då tar han... Den första killen, han tar tag i mitt hår och sliter ner mig på rygg igen. Och jag slår huvudet i någonting hårt och ryggen. Det gör jätteont. Och då säger han igen, den första killen att lyssnar du inte, om du gör det igen så lovar jag att du ska dö. Och sen pratar han den andra som inte har gjort någonting än. Han säger någonting och de pratar en liten stund med varandra. Och de skrattar. Och då håller de mig igen. Trycker ut benen på sidorna. Så knäpper han står sidan av mig, knäpper upp byxorna då. Den sista utav dem. Och när han släpper mig helt så drar jag ihop på benen och försöker hålla dem ihop så hårt jag bara kan. Men då kommer han, den sista, och vänder upp dem. Han trycker på insidan av låren. Han trycker så det knakar. Och efteråt har jag såna... Jag har jättemycket rivmärken och blåmärken på låren efter jag har sparkat och slagit och så. Men jag ser händerna, jag ser liksom fingrarna har knipit tag om insidan av låren på mig. Och han trycker verkligen isär benen på mig. Och det gör jätteont. Och han håller fast mina ben så. Och sen böjer han sig över mig. Och när han tränger in i mig så gör det så ont så att jag skriker rakt ut. Och då hör jag att det är någon som säger någonting. Och jag gissar att det är han fjärde killen ute vid vägen. Jag ser aldrig honom mer än precis då i början innan jag kommer in i skogen.
Så han skulle bara hålla vakt. Förmodligen, om det tanken sen var att han också skulle, det vet jag inte. Men då håller han handen för munnen. Han har svart jacka. Han håller handen för munnen på mig. Hårt. Jättehårt håller han handen för munnen på mig. Och han är fortfarande helt fokuserad på att jag ska titta in i hans ögon medan han håller på. Och det gör så ont. Den sista killen gör så ont. Och det gör så ont för att jag har landat på något hårt också. Svanskotan. Jag har så ont i svanskotan så att jag är jätteont. Och han sitter fortfarande kvar och det märks. Han märker att jag har mer ont nu. Och han frågar mig om det gör ont. Och jag svarar inte, jag bara tittar in i hans ögon. Och han ser nöjd ut. Och han säger att jag förtjänar att ha ont. Och han runkar under tiden. Och jag märker inte det, men efteråt är jag kladdig i håret på höger sida. De slutade sen. När han var klar, då böjer han sig fram och så skrattar han. Ett sånt där riktigt hemskt skratt igen. Och de andra två säger något till varandra och alla skrattar och tycker detta är att de har lyckats i sig. Jag vet inte, det kändes så i alla fall. Och jag ligger kvar där, jag vågar inte röra mig. Och då knäpper de byxorna, de har knäppt byxorna. Jag ser den andra killen har ställt sig upp. Och han har knäppt byxorna. Och han är den värsta, han är första, han är svart jacka. Han säger så här till mig innan han går. Så säger han: såna tjejer som du förtjänar inte omskurna killar. Och då skrattar en av de andra. Han säger att det är okej så länge jag har ont. Så länge jag har haft ont så är det okej. Och sen kallar han, det är någon som kallar på dem, jag gissar att det är den här fjärde killen, och säger någonting. Och då går de. Jag vet inte om tanken var att om det var någon som kom, att de blev avbrutna. Jag såg ingen när jag reste mig upp sen. Men de går då i alla fall. Och jag vet inte hur länge jag ligger kvar. Det var jag inte röra mig. Efter en stund reste jag mig upp och gick. Och då. Hur gammal var du då? 16. 16? Ja. 16 år. För det flera sitter inne med att flera är i samma sits. För att det är ett stort mörkertal. Och folk som inte vågar träda fram på grund av rädslan för att bli kallade nazister. Ja, det tror jag faktiskt att det är. Jag tror det. Jag hoppas bara att att alla på något sätt tar tag i det och berättar om det. Och framförallt om det händer nu. Det är jätteviktigt att man gör det. Tror du rättssystemet hade kunnat hjälpa dig? Eller hade vänt dig? Nej. Därför att jag hade en kompis vars släkting några år tidigare hade blivit våldtagen. Om jag tänker på hur det var där. Hur man hela tiden försökte framställa de här förövarna som offer. Så det var det också, inte bara det andra, utan det var det att det var så jag uppfattade att det hanterades liksom när man hade anmält.
Så är det kanske inte varje gång, men jag var rädd för att det skulle bli så på något sätt. Så man kan säga att politiker och media har skrämt dig till tystnad? Ja, det kan man säga, absolut. Och det var det som många i min närhet köpte. Och då kände jag att jag hade inte det stödet. Jag visste inte om jag hade det stödet, så kan man väl säga. Det är möjligt att jag hade haft det, men jag vågade inte chansa på det. Jag vågade inte riskera att jag skulle stå där och känna att jag hamnade i en sån situation. Du har hållit inne allt det här på grund av rädslan? Ja. Bestämt dig för rasist? Ja, det var lite så att det var ju det att man hade förstått att det var lite den uppfattningen man skulle ha. Att man skulle ha förståelse för att det var en annan kultur, att det var hemskt, det var det. Men att man... Det, och så för min del i kombination med att det var jobbigt hemma. Och jag ville inte att det skulle bli jobbigare just då. Faktiskt. Jag sa ingenting. Faktiskt. Jag gjorde ingenting alls. Jag har liksom inte egentligen känt att jag vill berätta det, men jag har inte känt att jag har kunnat berätta det för någon. Men det som gjorde att jag kände att för första gången att jag kanske skulle kunna, någon gång skulle kunna berätta någonting. Det var efter att jag hade läst hur mycket du skrev om det. Att du berättade precis hur det är. Du berättade, du skrev. Detta var en av tusentals kvinnor som har fått sina liv förstörda som en direkt konsekvens av den misslyckade mångkulturen. Så här ser verkligheten ut bakom rubrikerna. För oss är det bara till att skrolla förbi och glömma. Men för kvinnorna är det ett lidande och sorg livet ut. Det här sker dagligen och det här sker helt öppet. Det är dags att folket börjar agera. Om vi lyckades att dra ut en kvinna i skammens skugga så var all ansträngning värt det. Det betyder att även ni som tittar kan hjälpa till. Få fram kvinnornas röst och gör någonting aktivt. Det räcker inte längre att sitta hemma och skriva böcker och artiklar och försöka göra en karriär på lidandet. Endast aktiv handling kan leda till en positiv förändring, till ett bättre samhälle. Vi vill även passa på att tacka alla er som har stöttat oss och som har donerat till oss. Tack så hemskt mycket för att vi har fått bättre utrustning och vi har kunnat göra bättre reportage. Utan er hade vi aldrig kunnat göra det jobbet som vi gör, så återigen, tusen tack.